Hej, vad är det här? Det är en gran, eller julgran. Det är ett träd. Vad är det? Det är ett lövträd. Trädet heter asp. Och vad är det här? De här träden. Det är en tall, det är två tallar. Det kallas också för furu. Jag sitter i naturen. Vad har jag gjort idag? Jag har hittat svamp. Wow! Jag hittade, hur många? Ungefär 10 orangea svampar. Vad heter de? De heter kantareller. De är jättepopulära i Sverige. Svenskar älskar kantareller. Man kan också köpa dem i affären. De kostar ofta 200 eller 300 kronor per kilo. Jag hittade det på min tomt där jag bor. Så de heter kantareller. Det är samma på engelska och franska också. Vad är det här? Det är en stor svamp. Den är också mycket populär i Sverige. Jag hittade två. Och de heter en sopp, två soppar. Man kan göra soppa. Det är en soppa på en sopp. Det finns många olika soppar. Den mest populära heter Karl Johans svamp. Den kallas också stensopp. Det här det är soppar och det är en brun sopp. Och de kan man äta, men det finns också många svampar som är giftiga. Man kan bli mycket sjuk av dem. Så du ska aldrig plocka själv. Du måste fråga någon expert. Annars är det bättre att köpa i affären. Okej? Okay? Så här, vad heter toppen? Den heter hatt. Så hatten är brun. Hattarna är bruna. Svamparnas hattar är bruna. Så, och hur gör man de här? Hur lagar man dem? Man brukar att steka det i smör, salt och kanske lite peppar. Och det ska jag göra ikväll. Jag ska göra det ikväll. Så, vad tycker ni? Har du hittat svampar i Sverige? Det är supinum. Ja, okej. Var hittade du dina svampar? När hittade du dina svampar? Hur smakade de? Smakade de gott? Gillar du svamp? Varför gillar du svamp? Äter man svamp i ditt land, i ditt hemland? Du kan skriva lite i kommentarerna, okej? Så idag är det fredag. Det är fredag idag. Och jag ska vila idag och i helgen. Och jag ska jobba nästa vecka. Okej? Okay? Jag jobbar som SFI-lärare. Jag och Malin jobbar som SFI-lärare. Ha en trevlig helg. Och njut av den fina naturen här i augusti. Man blir mycket glad när man är i naturen. Eller? Tycker du inte det? Ha det bra.